Tid som ikke kom inn inn, så er det en plass i fremløsning, så tar vi til gjerne bare komme frem og se det.
Yes. Vi är hjärtligt välkomna åter till 17 Leygarkvøld och ja, och det visste jag som inte från så här så är det flera platser framme som ni kan se det kom. Och jag möter stämta evangeliska och lunchar och lagt på Facebook. Så när jag Betesda och Betesda.mf. Ja, möter är stämta nej, möter omsett till engst och till kommer ni headsetten är ju ganska vill så säga den skål. Hello. Sitt en skål. If you want translation, there are outside on the table in the corner. Yes. Väsnet är en attanför och här kan jag tänka jackar och jag vet inte är nog fullt nu. Men ja, och bönarum och reflektionsrum det är ju pja. Och här är det neckfast som till man väl ta sig till och ja. Nu kommer Roa börja i bön och så är det Cynthia Center och så kommer komma Halt som är vid Locks Hope vid en videoprate och Maria har en vitsspår. Och så kommer det en Jensen upp att så Cynthia då. Du boss. Kan säga Moses han miste steinen när vi tar touch på honom. Du vet inte. Så han har nog tung på. Hej. Ja. Jag ska bara lägga lite på. Ja, herre, jeg tackar för att vi att du kunde samlas här. Jag tackar för att det är snäck som kommer. Snäck som har 20 eller Leygarkvøld av att komma här och samlas samman och samlas om det. Att höra om det och synja om det och till tun och ja, jag ber bara för att det som vi bör fram och det som är bör fram att det ska räcka bort den gör snön jag kan och hvis inte det så ber om att det må fylja vi nu till att det är så gott att få göra så att få också spela nu och med man sitter och lustar men nästan så att jag vill tacka till Olvara att alltså vad du gör för oss. Det tackar dig för att du komst. Att du gör för oss. Tack för att du älskar oss öll. Alla du att du lika att din kärlek han mekar omgående han är alltid så stor som vi inte en gång skilja att tack dig för att vi omgående gera någon till att du inte älskar oss mer herre. Du älskar oss alltid lika nekvist nu. Ja, jag ber bara för att ödlinjer skulle få så väl och ja, bara prisa här och höra till och ja, så inte lägga lötna vi gör till händer. Jasna. Och vi får inte, ja, vi får inte synja men där vi vispor nu. God kvalitet. God kvalitet. Hjärtligt välkomna Ungdómsstevnan i Klagsvik. Ja, jag vet inte hur ska jag göra video så jag hade förberett. Jag är Hans Ester och jag är så möte i Klagsvik på en vis i Betesda. Och är jag till ungdomsråden och bjudsånt. Armbjörn ringde till mig och spurgade om jag kunde att sända video och det har de gjort jävligt väl. Jag satsade sen på dem för att spyrja med. Så ja, det är en liten video som framför ur Leygarkvøld.
Jag vill nästan 2 månader nu. Jag för 14 september och kom bort 15 i evnatta i kristna stove och för så till Tyskland och sedan till Albania. Och här får jag bor alltså på vidare så var ju Dores Albania till en bojer och så en blår. Och nu är vi i bar Montenegro. Bor i ett bar. Och ja, som du kanske kunde gita så är jag kameran på nu och kameran som är i en section som heter F-section och det är bara till dronjer och det är mest dronjer som är i maskinen någon eller eltim någon eller jetimper eller också. Och jag har kamera som vi någon som heter Ian Combat. Jag heter min av Ian. Och ja, han ligger sväv på nu. Och Ian han är uppvuxen ut Ian utav Salams. Ian kan sväva, han kan sväva det. Jag han tvättar bara. Han är uppvuxen i Salams alltid och körigt. Och det är också det som inte är så gott det att växa upp i. Jag vet så jag sov så kortshång över kortshång. Ja, kortshång. Och han är väldigt bor i 8 år och 2 månader. Så tar man kommer ombord så får man ösnö en botcha eller jag fick en botcha på vägen och hvis det är en jenta som kommer ombord så får en syster i halta viska kös. Och här botchmun. Jag vet inte om för det den video eller vad men eller om är det ja så att jag hoppas det går bra. Ja, det är botchmun och så kommer jag visa dig en tur runt i maskinen. What is this? No, see. Oh! Vi har här ett projekt som vi akkurat börjar ju akkurat nu. Vi har gjort det 2 veckor alltid. Och till att överhala högsmotor nummer 4. Nej, nummer 4. Nummer 8. Jag minns inte. Men ja, det är en project worker och jag kom som borgare för ett projekt som jag vill göra och så jag bara kom till att hjälpa till och tjäna herran ner och ja, det är verkligen stort att vara bor. Alltså hvis jag ska säga något så alltså rekommenderar jag att från båda också på 100%. Alltså det är jävligt stort att vara. Alltså man provar next nytt. Alltså jag långt så där alltså att komma känna ens folk och alltså sånt fast till så där stort där och man gör något nytt och ja, det är så sjuka väder där. Man har rått som att jag har haft den nära för nu. Seta. Det här man för vid en grupp och kanske folk som du släcker mötte en där man är ombord och du först bara ut och jag har så spelat fotboll nära för så har vi följt ur Albania och ja, faktiskt på Albania. Och Montenegro, jag har spelat i Montenegro. Och så har vi också gjort prayer walks och så kan man också få ut bojen att mala hvis det ska till eller kurs. Och det är verkligen uppbyggande och det är så väldigt det är bra, alltså det är så väldigt värde alltså om man alltså jag vet inte
det är kanske inte alla som möter, men alltså så gör du vaknar, det första man gör till att eller det här som vi gör till att vi samman vid maskinrummen, allt det som arbetar med maskinrummen. Vi samman och vi låser till herran och låter och så hever onkel kanske också år och så ändrar man i bön och så får man bara vidare till den och alltså i allt det får som så säger gångt där alla till den man brukar alla till när du som är god och så har jag vill man det också rätt och det är bra alltså det är så läxor då det är så sjukt dåligt och ja så är lovsångsmödrösna och bönarmöder och så är det ösna morgonmöder ja och i halvt till de mötena så är det också en mittlen som är sin där också andra jag vet inte så ja men nu är jag så vurst kom maskinrummet och kameror och till det som är alltid att läsa igång och ja alltså kom bara också upp alltså det är så väldigt här alltså jag kommer alltså är så glad för att för alltså det är helt sjukt alltså jag känner inte fantastiskt men det är det som det är ja men ja jag har inte jag har mer att säga ja så jag kommer visa att det kan nog få både det också men ja ja så att jag lugar då det vers är i by till Kolosserbrevet 3:16 allt som du gör i år eller väske gör det allt i namnet Herrans Jesus är tack och god färg vid honom. Jag läser bara för att jag så prickar man att läsa. Allt som det gör i år eller väske gör det allt i namn Herrans Jesus är tack och god färg vid honom. Amen, ja. Ja. Timo. Ja, kom mot vi är och högstekon och ja. Ja. Amen. Då är det bara klappa mig upp fast där. Ja, hej tid. Jag heter så Maria. Och jag är 21 år. Och jag är fotklafare. Och jag vill bara vittna vid det att jag är frälst. Det spår, det sørste vi ga om jeg har vitt spår, og det er godt nok at jeg ikke føler meg så sterk i at ta seg framfor følelse. Men evne her jeg sendt med, så føler jeg som sin ringte å si noe til akkurat det. Og det er en opplagt mulighet at God kan bruke meg. Og så på ett år när för upp så för innan bibelöppna och för när dagsens vers så kommer jag Filippe bra 4:13 som säger allt är mätt vid honom som gör mig stärska. Vi har alltid en fantastisk användning som vi kunde ha ta vid följa och om våg som är absolut jag kan nu att allt är vid mätt i honom som gör oss stärska. Det första är att lära var att läsa synder ur Efesos 2
Det är välkomna att slå det upp hvis det är hodet där. Att jag läser 20 vers. Jag vet inte om man kan få det på, men hvis man kan det så kan man göra det. Vers 8-20. Som sier, «Øysene tikkene er han gjørs livande, tikkene som de var i misbrotten og synden tikkere, som ditt overlevde og etter tøyerandan i Jesu høyme, etter høvdingene iver hervalden i luftene, andanen som nå virker i bøtten og ølutnesins. Mittelen tørre var vi øysene i ødel over og levde i jørnden holds okkara. Gjør du det som holdt i hoksene nær vildo, og var av notter og bøtten røyene og hine. Men God som røyger i miskunn, hever for mykla kærleika sunns skuld, som han elskar i okkon vi øysene tar vi var deg i misbrotten okkara, gjørst okkon livande vid Kristus, av nøy det frelst, og rørst okkon opp vi honom og sett okkon vi honom og i hin himmelska høymen i Kristi Jesus, for at han og hinnom kommande tøyen kunne vise hos ometalige røykna i hans herre vi gøsker møter okkon i Kristi Jesus, til han nøy det frelst, vid skikv, og til ikkje at ikkon sjølvun, til gava gods, ikkje av verskon, for at ånden skal røse seg. Tøy vi det smui hans herre, skapte Kristus Jesus til gåversk som god framan undan hever lagt til røyer av vi skulle leva ut tøymon. Jeg vil si at de første 3 versene hadde lyset nok så vel akkurat støve som utan god at vi dyr deg og at utan god så lever vi i holdnån og i synd. Men at God som røyger miskunn gav oss til nøye, eller vurs oss til nøye at vi kunne bli frelst ved Kristus Jesus. Og at vi ble frelst av nøye. Og til en så stor gave som God til å give oss at det ikke til å skylde. Og jeg har det ofte man er råd å takke det for å give at man er frelst til at vi kunne ikke skylde hos det største til som God til å gjøre for okkon. Og det hugsa jeg også ganske særlig om vers 20, tog vi der smui hans er skapt i Kristi Jesus til gåversk. God har skapt okkon til å gjøre gåversk for han. Så hvor skulle vi ikke komme fram for han og si her jeg sendt med. Og så hugsa jeg også jeg vet at regjen har vært inne i Adøy, men jeg er ferdig hvis jeg kommer inn av det. Til etter Isaiah 6, som også er ganske temaet i stedene. Jeg har jo noen noter fra noen bibelbølger som er helt var så godt, og det er en hel noen vært nådøy, men jeg har det så rævlig cool. Til 5. verset så sier Isaias, «Hva er mer, til utvimer mer, til med over vi øren og verden, og vi bygger mye til første vi øren og verden. Og nå har jeg munnet se kongen herren, god til skjærene.» Det er akkurat som Lukas som Røddin sier, så er det en sånn rævlig og mindre av, altså, til at Jesus står i krossen for åkken, at Isaias, som man ser, han gjør en realisasjon, om han ser syndig har holdt, at han man er fotler av synd. Til med vi øren om verden, og til alt det så er sånn cool at hesten ser av for en hever gløv som man neste vi varene til hånden og sier hikk hette vi rønsa til. Og at lykkes som at Jesus rønser okkara synd. Og så vet jeg en ræv cool som åter kom vi ta i bibelbørsen at han har Isaiah så sier her er jeg send eller God spyr hvem skal jeg sende hvor vil bære på for jokken og så sværer Isaiah her er jeg sendt med og så sier God fær og si fær og bruk ter øren og varene som du har som er av rønsa fær og bruk det som værskyte til noe godt. Og det er akkurat det God kan gjøre vi okken at bruka det som vi føler okken vøyker til noe godt for han til det skapt i Kristus Jesus til gåversk kjalt det som vi suttja
ikke godt. Til Gud skapt til, eller kan Gud bruka til noe godt, og bruka noe til han. Og helt så cool at jeg aldri sier det selv hvis jeg lyser etter, men det er cool at så god sier, fær og sier vi heter folk, for å bruke det som jeg har rundt seg. Og så husker jeg også at tror en sanger som øyter morsens hånd, som med dama så ræval teksten, her er sørste verset. Det handler om, altså det er faktisk en sånn sjøva. Det handler om at det er en fjøl som vil skjelt sølo, eller hva så er det, oppå sølo. Det er en gammel sliten fjøl er en violin, hvis det ikke vil det. Og han sier, en gammel fjøl er her, han helt henne opp, og ba opp han med, han smultes, hver bor nå, en krona, 2 kroner, de damer og i te, 2 kroner best verders du, sier han i første verset. Men i ære verset, og i andre verset så sier han, ta en gråhærte maver, han så og tør, kom fram og bare leta seg få, ta gamle fjølene han henne fikk, og stemma i strønsjene vel, og spalte et les om til Gjørsten og Jack, som øngla sanger og spil. Du takna i spillet, og vi er rød, som pipreie, rørd og la. Aksjonshalderen lyfte bøkta høtt og sier hva båt skal det få. 1000 i bøy, hver sier 2. 2000, og hver gjør det til 3. 2004, 5, 6 og 6, og så falt det hjemme nå. En så ræk og løsning av noe som folk ikke så noe virjo i, men så ta morserens hånd, slappa spille på violinene. Da knappt jeg fikk en den violinen vire, som ønsken så åren, til morserens hånd brukte henne av retten hånd. Og i sørste verset, et eller annet, jeg leser på alt. Så i neste verset, sier det, hurra råper følge, men onker spør her. Hun fyrer 2 kroner tjekk. Hvor ble hun så dør nå, og Sverige til morsdarens hånd til henne fikk. Og så la i synden vi mange fyr, så ut som et ræk han ser, til spott for tankeløs mennesker, som min dag i en fjølen var. Og så sier han i sørste verset, vi 17 helt. Men morsdaren kommer, og verden kan, og fæta hva hent nå er. Hun spyr, hva brøyte så henter man? Jo morsdarens hånd, det gjør. Og jeg halte øsne, det som Røddin tar seg om, som han hekk vidtje honom fra høsten nå, hva definerer til? Hva lette du å definere til? Lette du det som ånder høymeren vil si om til? Eller lette du god som kan bruka til noe godt, og for han letja videre noe til? Og så sier Lyga at lese ut fra Salm 6, vers 16 til 20, som sier, kom med og høyre alltid og gjøttes god. Jeg skal si fra tog, og han er gjørs for sjalmøyene. Til hans har røpt i evig munnen, og låsanger av tungomøyene. Hei er støyla oppa øret og hjersamøyene, så er Herren ikke hørst, men god har hørst. Han lurer etter bønner oppe møyene. Lova var veldig god, som ikke vurste bønmøyene borster, og ikke tok nøye sine fra meg. Og det er alltid fantastisk at vi tar en Herre Jesus som valgte at skapa okken, og han er sånn det giver okken til å frelse at velge katt, om vi vilja fylke honom, men om vi velger fylke honom og sier, her er jeg sendt med. Det er her vi får okkara vire fra. Til høymeren kan lykkes som vi fjølene sier at vi best er verdt 1 eller 2 kroner. Men ta Jesus kommer inn i okkara liv og slipper å bruke okken. Ta knappt der vi flere 1000 kroner verdt. Så ser jeg bare enda at vi Efesos 2, vers 2, at vi er skapt til gåversk. Og så er det bra med bøn at
att tid och kväll säga vi Jesus, här är jag, sänd mig. Och det är uppe i heiligt, jag har alltid till för backa uppe i heiligt att aktion att Kavisan sänt mig också någon som är slättisch tömme eller som är slättisch tåre. Men allt är människa i honom som ger mig stärka. Och det är ett fantastiskt lyfte som vi kunde lyda. Jag hade det. Amen. Kunde klappa om master. Hagne, det kommer. Jag är helt själv, så tror jag. Ja, nej, jag vackar nej. Super. Jag kan du, ha? Ja, det syns lite mycket. Ja, sorry, jag körde alls grupp nu, men jag syns jag en sak för mig chatt. Och jag syns i för lunch ja Mario så har jag också måste så nästan som har ju gjort mer än till att att lära att glömma så ut som stoltliga och att ha rätt rekord. Det är otroligt område att man lär sig till för att nå en eventpunkt. Ja, jag syns en sång som är röd, ja. Här vill man öde kära chansen. Ja, jag vill säga inte anymore, men det är dåligt vi kan gå på skärm. Ja. Super. Something's been stolen under the weight of the curse you've been broken. You're not what happened. You're more than the shame you were recklessly given. You silently scream through the tears you can't keep from falling, wishing they poured out enough to break through the hurting. 'Cause Jesus runs after the broken ones, weeping with those who weep, and crowns them with purity. And years of shame shatter in Jesus' name. Can't shake this feeling
the rush, He has time for your healing. Lean on His shoulder. It's never too late, and your story's not over. You wish you could go back in time and rewrite your own ending, but then you find faith to believe it's just the beginning. Yeah, 'cause Jesus runs after the broken ones, weeping with those who weep. He crowns them with purity. 'Cause Jesus runs after the broken ones, weeping with those who weep. He crowns them with purity. And He is here, and He has time to take what's wrong and make it right. And He is here, and He has time to take what's wrong and make it right. 'Cause Jesus runs after the broken ones, weeping with those who weep. He crowns them with purity. 'Cause Jesus runs after the broken ones, weeping with those who weep. He crowns them with purity. And years of shame shattering Jesus' name. Yes, takk for Røddin, og takk for Maria, og han som vønner hikker etter hikker vi i Kypern. Nå, for reall en klasse som dette, og mens de synger vi, så det kaffe her oppe, og man ikke orsker synge, eller man kan få inn i refleksjonsrommet, eller bønnerommet. Og her alltid folk her, så vil jeg prate til. Ja, nå låse dette. Hej. Ja, vi får tacka en låtsansladde och ja. Det var så workshop hade på kaplan och i det. Och det var jävla hours, vi fick gå ner
spurningar här som vi skulle själv svära och hugsa om och liv personligt. Alltså, vad ser vi dessa spurningarna? Jag huxar bara säga en spurning som Røddin faktiskt sätter. Han är också skvätt kunde vara ting i tvinna livet som fåra fyra att du störst god som han verkligen är. Och ja, här kan också säga och det är nog så rannsakande för jag brukar ta det. Jag vet inte detta, men liksom rannsakande spurningar och till så ralliga nekvringt som Heimen säger om god och det kan man själv till att det kan göra att vi tycker till och det kan skapa oss vi så god. Ta i verkligheten så är det bästa som finns. Alltså god kärlek, god gåvor och rättvisor och men för att om han är så gåvor så betyder det att du inte är snö gåvor till att vara brukt av honom. Och ja, det är helt som är så gott som hvis ni har sagt att lika mycket kusse to erst tunde faktiskt lika köras första sangu synja det är Fathers house. Alltså att vi säger för en kan foila okkon till att vi alltså vi att sorka på ankamata men det vet att alltså ungen är perfekt. Men det är så fantastiskt. Det är att ligga med kusse vid halta vi sorka så vill att det inte till att hvis vi bara ger det till Gud så kan han ge det till något gott. Och tog alltså vi har så mycket skrivare tog vill man nästan säga här är jag sänd med till man vill bara ge åter till att han ja okej ja jag husar bara att oftast så har vi bara sitt också och jag har skilt det som vi sagt om dem men mer och mer är faktiskt lustig och röjna skilja det så blir den extra större och så ser det visst något gott hvis vi bara som kvärt kommer jag tänka till livet som förra för att det är så gott som man vill är. Ja. Det är också bara att förklara om vi honom och bruka allt det vi kommer till honom. Ja, så vi vill låsa oss lite. On this journey, I get lost in my mistakes. What looks to me like weakness is a canvas for strength. And my story isn't over, my story's just begun. And the failure won't define me, 'cause that's what my Father does. And the failure won't define me, 'cause that's what my Father does. Lay your burdens down. Ooh, here in the Father's house. Check your shame at the door, 'cause it ain't welcome anymore. Ooh, you're in the Father's house. Not the end game, the journey's where you are. You never wanted the perfect, you just wanted my heart.
And the story isn't over, and the story isn't good. And failure's never final when the Father's in the room. And failure's never final when the Father's in the room. Ooh, lay your burdens down. Ooh, here in the Father's house. Check your shame at the door. 'Cause it ain't welcome anymore. Ooh, you're in the Father's house. Prodigals come home. The helpless find hope. Love is on the move when the Father's in the room.
sought the Lord, and He answered me and delivered me from every fear. Those who look on Him are radiant, they'll never be ashamed, they'll never be ashamed.
sen tror jag sen tänker och för det låter som slutar men då blir slår man kvart det är nog alltså kan låta som det är kvart kvinnor det har varit det skårna är så starkt men det har andra par kvart kvart det första är men sen kanske att lusta och sen så görs vi sen så är sang handlas
Ja, det var ordentlig cool. Jeg følte det skulle si akkurat, Arne legenda enda vi bøn. Men jeg sier at jeg husker, sikkert som onker at jeg kunne huske, wow, det kvalitet er nok så, og ikke topp noen, andalianen. Og det er skikkelig godt, det er ikke mer 100%. Men det er alltid viktig at vi husker at det er en morgen, eller at nei, det kan hende så, akkurat. La det ikke bare være en sort toppunkt jokken som får minnas, det var cool. Men det er et brød, la det være et vendepunkt da. Husker, hva er du morgen, som sender? Hva er du morgen? Hva først du gjør i morgen? Hva sørst du morgen? Og hva først du? Akkurat ikke bare la det, husker om det er en nei, det ja. Hvordan, ja, det skiljer. Ja, jeg får enda i bønn. Gå god, vi takker for kvalitet god. Vi takker for at vi kan alt komme god, og at høre om det god, og låsninger til god. Vi takker for bådskapen som er her for dere. Vi takker for at vi spør oss at vi har haft det kvalitet god. Vi ber for at vi må takke det som vi har sagt til hjertet god, og vi må huske om det som vi har sagt god. Og at vi må ikke glemme det som vi har sagt god. Vi ber at du må brøyta hjertet jokken god, og at vi må ikke glemme det god. Vi ber for at vi takker for at du døy akross den god. Vi takker for at du døy for sinne jokken. Vi takker for at du elsker jokken så nek, for at du vil gjøre sånn du inn, dødja for jokken god. Ja, jeg ber god døysene for at Jekker må at nærme være andalige god, ikke bare stått litt med oss andalige. Vi må ta oss om det god, prate om det. Man kan ha er resten av luven jokken god, at du må brøy dokken. I Jesu navn. Amen. Ja. Tusen takk for i kveld, og skal enda løtene, og takk at jeg kunne til å være vi i kveld, og da er det sånn snakk, og lunsje, og da er det at jeg synes så stemmer jo i. Og i morgen så var det etter morgenmøte, om det orskal til kl. 11, og det var det breibrødning, og drekke av vinnen, og at det brød av brei til mynda likam Jesus her, og drekke av vinnen til mynda blå. Og så var det sånn da skulle i Østene, og så satt det kl. 6, så var det til Østpersa og stjermøterøyene, at det var søndagsmøte, og det er ikke mye just at det tar seg lakken. Så det er ordentlig stått nekva til å komme til det. Og jeg drekker man han fortsetter på loften nå, og så ja, som Josiah sier, at fortsetter vi hava herren praten om, og at ikke det er bare noe som ligger etter her, men at vi tenker at vi i livet, det skal være vendepunkt i akkurat livet, etter vikskiftet. Så det blir det ikke noen. Og kvalitet er ikke litt enn, det er oppe i hus nå, oppe til Kara og Marie Møller,